Men några som nog får svårt att ta sig så långt i tävlingen är Jonathan och Martin. Hej. Hej, hej. Hej, välkomna. Nervösa? Ja. Nej, men älsklingar. Vill ni sjunga? Vill ni uppträda då? Ja. Men herregud. För att ni vill bli artister eller? Ja. Nej, för ni vill bli artister. Ja, det blir det. Ja. Rock. Men själv. Själv. Lugna er lite, för jag blir inte uppstressad. Fel gitarr med. Den ger mig tur. Ska jag sjunga? Ja. They say pussy and paper is poetry, power and pistols. Plotting on murdering motherfuckers before they get you. Picturing pitiful punk niggas copping please. Puffing weed as I position myself to clock G's. My enemies scatter in suicidal situations. Never to witness the wicked shit that they was facing. Pockets is packed with presidents. Pursue your riches. Evading the player hating trick while hitting switches. Bitches is back. Good trees. Det var bra. Det var bra. Han börjar gråta. Nej, du får inte börja gråta nu. Just wanna tell big man brown thought he push me around. Being 3 years old. Pojkar, när ska ni sluta larva? Han mår skitdåligt. Han. Skojar ni eller skojar ni inte? Vad menar du? Det blir lugnare lite.